Hei, og velkommen til helgandakt her fra mitt kontor i Rennesløv. Det er innenfor den 16. søndagen efter trefaldighet, og emnet er døden og livet. Låt oss be. Evige Gud, som er Herre over liv og død, løs oss fra ångest og dødsfrukten. Låt oss få leve i Kristi oppståndelseskraft, og gi oss del av det liv som aldri dør. Gjennom Jesus Kristus, vår frelsere. Amen. Vi skal få lyssna til søndagens saltersalm. Jeg leser ur Saltan 107. De nærmer seg dødens porter. Då roper de till Herren i sin nöd, och han hjälpte dem ur deras trångmål. Han gav en befallning och botade dem och rättade dem från graven. De ska tacka Herren för hans godhet, hans underbara gärningar mot människor. De ska frambära tackoffer och berätta om hans verk med jubel. Saltersalmerne er en bønebok som har anvendts under tusener av år. Mennesker har i deres personlige bøn blivit inspirerade, men teksterne har også anvendts i gudstjenstsammanhang ända från Gamla testamentets tid. Och på så sätt kan det bli att man lär sig en saltersalm. Och den här saltersalmen som jag läste var känd som en salm där man bad om hjälp när man var i nöd på riktigt. Och jag tänker på flera bibliska berättelser som visar på det här att man med bön och lovsång kan öppna till något som är mycket större än man har en aning om. Vi vet väl om det att när vi är rädda och så kan det hjälpa att sjunga. Men det finns något ännu större i det. Att när vi ber och lovsjunger till Gud, så öppnas det en kraft och en välsignelse som kan öppna vägen också helt bokstavligt för en när man är i nöd. Jag tänker på Jonas som faktiskt citerade i sin bön i fiskens buk från den här saltersalmen. Och hur han rättades och hur han spyttes upp på land. Och jag tänker på Paulus och Silas som satt i fängelse och i den värsta hålan och satt där och hade gudstjänst och sjung lovsång. Och då kom det ett jordskalv och fängelsedörrarna öppnades och fångvaktaren var rätt för att de skulle ha stuckit, men så säger Paulus, gör dig ingenting ont. Vi är alla här. Och då händer det saker, inte bara det att de kommer ur fängelset, utan att en människa upptäcker att Gud finns. Låt oss nu när vi närmar oss höstjämningen här, ta till oss att döden som är vår yttersta fiende, det finns någon som har tagit hand om det. Jesus Kristus, han som dog för oss och uppstod. Det är honom som vi ska tacka och lovsjunga. Amen. Rosito, Gud för
Låt oss nu be den bön som vår Herre Jesus Kristus har lärt oss att be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och Gud sätter oss inte för prövning, utan rätta oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen.